Vi öppnar på 500 ring. Var? Vänta 500 där. Och 500 har jag för bokskåpet. Och 500. Kan gå för 500 och 60. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2000, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, är du med? 27 där. 2, 7, 3, 3 och 1, 3 och 2, 3 och 3.